Idag ska vi prova viner och många svenskar älskar italienska viner. Vi har Amaronen. Sverige är faktiskt det land på jorden där man dricker mest Amarone per capita. Vi har Barolon och svenskar vet väldigt mycket om de här vinerna. Men ni missar en stor del och många fantastiska viner ner från Syditalien. Där jag härstammar, där jag har mina rötter. Och vi ska be oss dit, vi ska be oss till en av de bästa vinproducenterna i Syditalien. Vi ska be oss till i Monte Taburno, det mäktiga berget Taburno. Där man har odlat vin längre än kanske någon annanstans i Italien. Vinodlingen börjar långt innan Kristus. Masseria Frattasi börjar själva vingården som finns nu, 1779. Pasquale Clemente heter vinproducenten. Det är en fantastisk man som värnar om de här liksom området, om kulturen, om arvet. Och många av hans odlingar i över 200 år, liksom 100-åriga vinstockar. Tyvärr kan vi inte åka dit med alla restriktioner, men jag har ett litet klipp som ni kan titta på så ni kan se den här fantastiska odlingen. Häng med till Italien. Det här är en riktigt häftig grej. Det är så här man odlade vin från början. Ser ni vinrankan här? Hur tjock den är. Den här är liksom flera hundra år gammal. Så här odlade man inte de här liksom monokulturerna. Utan man odlade liksom vinrankor över. Under odlade man liksom vete, tomater, vi har olivträd. Allt på samma mark. För det här är liksom det är liksom mer ekonomiska sätt att odla. Om man gör det för en familj eller en gård. Och det här är superhäftigt. Jag blir så lycklig när jag ser. Och en annan riktigt rolig grej som ofta finns. Där säger mina fastrar att när man hjälpte till att skörda så tog man med bröd och så käkade man bröd och fikon. För fikon och druvor mogna samtidigt. Ecce chaveva i soldi manciava anche il salame. Den som hade pengar åt också salame till frukost. Men vi som inte hade så mycket pengar vi fick käka bröd och fikon. Och här har vi en sån magisk odling med en vinranka. Den här är liksom 200 år. Kolla på det här. Nu är det dags att börja testa vinerna. Vi börjar med de vita vinerna, jobbar oss upp till de röda och slutar med liksom monarken av Syditalien, Jove Tonnant. Men vi börjar med ett vin som heter Bonea. Det är väldigt mycket liksom frukt och blommor i det här. Väldigt, väldigt flörtigt vin och härligt. Och jag vet någon gång när jag har haft svenska kompisar på plats och vi har provat det här. Pasquale Clemente som är en vän till mig eller vän till familjen som gör det här. När han har förstått vad jag liknar vid så vill han nästan mörda mig. Det är väldigt mycket pigelin över det här. Det är fruktigt, mycket vita frukter, det är persika, det är päron, det är blommor, allt det där, flörten finns där. Men det som gör att vinet blir intressant och inte banalt är att det är otroligt mycket syra i falangina, vilket gör det här till ett superhäftigt vin. Har vunnit otroligt mycket, mycket priser. La Repubblica tror jag utnämnde det förra året till en av Italiens 10 bästa vita viner. Fantastiskt. Vi fortsätter. Vi jobbar upp oss i kraft när det gäller de vita vinerna. Vi går till ett vin som heter Donna Laura. Det är döpt efter Pasquale Clementes farmor. Laura har träffat henne. Väldigt, väldigt härlig kvinna. Samma druva. Det är falangina. Den stora skillnaden här är att det är två olika vinsorter. Sorter av falangina. Pasquale har räddat några gamla liksom gammal sort som fortfarande finns kvar som det är ännu mer syra i. Men det som gör det här superhäftigt det här vinet, det är att falangina skördar man normalt i september. Men han väntar ända till november, december beroende på liksom hur året har varit och så skördar han. Och vad händer då? Jo, då attackerar botrytis, ädelrötan där och då blir ett vin sött. Men, det häftiga här det är att syran i falangina står emot där. Så det blir inte ett sött vin.
Det blir ett magiskt vin helt enkelt. Det är syra i det, men också är det här, liksom, den här illusionen av sötma. Det är också lagrat 6 månader på ny fransk ek, så det blir mycket liksom eker där. Och det är liksom lagrat på flaskan sen. Så det här är napolitansk magi och ingenting annat. Funkar väldigt, väldigt bra till en, som en aperitivo. Att man äter det med salami, framförallt mozzarella går det här väldigt, väldigt bra med. Vi fortsätter och vi jobbar upp oss till de röda vinerna. Druvan heter Ajanico, det är Syditaliens druva. Vad man kan säga med mat, alltså, om man har en rätt till exempel i Syditalien, det är därifrån tomatsåsen kommer, det är därifrån liksom pizzan kommer från. Druvan som växer utanför fönstret passar ofta till den maten. Vi testar. Ni ser härliga färger. Fantastiskt vin. Det här är ett väldigt kraftfullt vin. Det är höjden här. Det här är vi nästan uppe på 1800 meter ovanför havet. På Taburno. Vi har mineralerna från Vesuvius som, liksom, som i århundraden, årtusenden har liksom satt, gjort den här mineraler i marken. Otroligt mineralrik. Det är mycket kalk också i marken, vilket gynnar det här. Höjden, solen. Solen gör ju att du får mycket liksom tanniner i druvskalet. Men liksom höjden gör att du får liksom ett intressant och härligt vin. Så det här är väldigt, väldigt kraftfullt utan att ta över. Det här är det perfekta vinet till en tomatsås eller en pizza. Vi fortsätter. Vi jobbar upp oss i kraft till den mörka monarken av Syditalien. Det här är ju ett superhäftigt vin. Om ni ser etiketten här, Jove Tonnant, det är taget från ett tempel som finns där man odlar de här. Det är templet till Jupiters blixt. Och det är exakt vad det här är. Det här är gudarnas konungs blixt. Druvan är Ajanico. Ni ser färgen, oxblod. Smaken är det balsamico, det är lakrits, det är mycket, mycket kraft. Jove Tonnant, Jupiters blixt, beskriver det. Det här är en napolitansk blixt med otroligt mycket kraft. Men på något sätt ändå så blir väldigt lättdrucket utan att det blir liksom skräp. Så beställ de här vinerna, ni kommer ha dem hemma på ett systembolag efter 3 dagar. Och drick inte det där som finns på systembolagens hylla. Det är skit. Det är pengar som ser till att de är där. De här stora vinproducenterna. Jag tror nästan 100%, sist jag tittade, var 100% av boxvinerna producerade för den svenska marknaden. Man tycker i massa jävla socker och alkohol och säger, åh, fantastiskt vin. Så ni behöver inte ens beställa mina viner, beställ andra viner, men beställ från beställningssortimentet. Se till att kvalitet gynnas. Jag lämnar länkar till beställningarna här nere om ni vill njuta de här. Så att jag säger igen, fisk, en vongole passar du, vad heter det, bonea till. En aperitivo, mozzarella, grymt. Tomatsås, pizza, caudium och bara superkraft och kärlek. Jove Tonnant. Jag sänder vägen med en grande bacio och en salute.